تراتي أتيو الارفت اتنولنيو فرويل كان برد بو اكسر اتريكات برد شغنيو سيسكوتي تبو آنو دو تري اكس ادارما نيو اي اوتا و هلا دن هار سكوارا شغنيو سو دن هار سميو غرينر ان مغرن Emang suara syugu et. Syugu et ahela tidan trik gongar. Khoi. El syugu et gongar et natur lewis. Manya wil hat tri eh. Sedat beti dar min x dar. Ar. Khoi. Umyek skriver til baka harna do. Do ada x elikama. Khoi. Kati tapu b. So harvi. X dividera med 5. Och det är lite kanske svårare där att se. Därför att när jag dividerar ett tal med 5. Då skulle jag få 29. Då kan man multiplicera 29 med 5. Det kan man. Därför att produkten av ett tal är kvoten av de två talen också. Nej, vad ska jag säga? Produkten av kvoten och nämnaren blir täljaren då, om man säger så. Så 5, 45, 145. Så x skulle vara 145. Det här exemplet som ni har sett nu, vi går tillbaka i samma, den här exemplet som samma då. Färg. Som ni har sett nu, den här är ett exempel på en ekvation. Alltså, det här uttrycket skulle samma sak, lika med 29. Och löser man det med ekvation så subtraherar man med 8, båda led. Så är det med ekvation, allting som du gör med vänster led, du måste göra också med höger led. Så har vi 3x är lika med 29. Nej, 21, förlåt. Dividerar vi båda led med 3. För att bli av med 3 där så har vi bara x nu som är 7. Och det är samma sak som vi gör det här. X, nej. X dividerar med 5 är lika med 29. Om vi multiplicerar båda led med 5. Med 5 så har vi bli av med 5 där. Så har vi x är lika med. Om ni vill se så är 5x dividerat med 5 egentligen är lika med 145. Det här blir 1. Så x är lika med 145. Ja.